Cool, charmerande och häftig. Det är Mark. Jag är häftig. Han är den mest populära killen på skolan. Jag är för poppis för det. Folk kommer att sakna mig. Okej. Han är jätteduktig med verktyg. Ger man med verktyg så fixar jag vad som helst. Hans lillebror Ryan väcker en gigantisk robot som kallas Mech X4. När roboten skadar sig så är Mark riktigt bra att ha med i gänget. Vad vill du att jag ska göra? Och han hjälper till med att hålla samman Mech X4 i strider. Han bråkar mycket med sin bror. Jag räddade allihop. Men jag lagade så du kunde besegra monstret, så rent tekniskt räddade jag typ allihop. Men de blir alltid sams i slutändan. Lär känna Mark och hans kompisar i Mech X4 på Disney Channel.